mycket med, men du vill ändå så här, ta på dem lite grann och tycka att de är mysiga. Ja. Ja, eller hur? Ja, men då spelar inte storleken någon roll. Men det är som en njutning av en som jag tror att det är. Ja. Det är ändå bra. Men sex är sex ändå. Men ändå så här, om vi säger så här. Handlar om rutin. Som mannen med erfarenhet. Men om man säger så här, om jag som en tjej skulle vilja ta på en tjej med bröst, då skulle jag vilja mysa med hennes bröst. Ja, men om hon har små bröst, hon har ändå bröstvårtor. Bröstvårtor. Är det bröstvårtorna som är viktiga? Jag tror att bröstvårtorna, enligt mig är bröstvårtorna viktiga. Det är bara bröstvårtorna är känsliga. Ja, bröstvårtor. Men det är ju så. Alltså, det är ju så. Alltså små bröstvårtor. Så att man kan ta på dem och känna dem så är de. Det är klart, bröstvårtorna är känsliga. Därför spelar de mest roll. Därför det är där man är. Ja. Man vill ge ultimat njutning. Det är det som gäller. Man vill ge ultimat njutning. Alltså Simon, din bild av dig är verkligen förstörd. Men gud, sluta. Okej, nu har jag verkligen ändrat mig.